är Alexander Jeremejeff, han som gjorde ett så vackert mål senast. Och så Paulinho då, brasilianske spelaren, som direkt kommer in med ett avslut för en hörna, och då har vi faktiskt inte ens gått 30 sekunder av matchen. Ivo Fekalski, Simon Sandberg, nu spelar de ju runt, fint tecken. Och den där felträffen kan ju bli farlig. Det är rörigt där nere en stund. Aboubakari. Och det avslutet blev ju mycket mer än farligt, det är ett mål till Häcken. Passar det nu. Torstein Bø på volley! Och då har ersättaren till Besara presenterat sig som målskytt också på allsvensk nivå. Första målet för säsongen för norske Fredrik Torstein Bø. Ops, vad händer här då? Det är straff för Häcken är det. Mats Solheim är avblåst, han är varnad. Mot Nasir Mohammed är det straff givet för Häcken. Paulinho har lagt bollen på 11 meters punkten. Och ska möta, det är alltså nye Paulinho, eller ny gamla, han var ju här för några år sedan som ni vet. Men ska möta nye Ögmundur Kristinsson i Hammarby-målet. En Paulinho som inte har nätat på 5 år för BK Häcken. Så länge han varit borta nämligen. Här kommer han för sitt 38:e mål för Häcken. Mot den isländske 4A-landslagsmannen. Det blev ju väldigt enkelt det för Paulinho att göra 2-1 för Häcken. Paulinhos andra mål i matchen, och det kommer ju innan det har ens gått 20 sekunder av den här halvleken. Kast var det här. Åh, Persson med det där träffen, och då är Hammarby med i matchen när de är ett mål bakom bara i den 57:e minuten. Johan Persson står och måttar och väntar och trycker av. Och då har Hammarbys mittfältssheriff gjort sitt andra allsvenska mål. Han gjorde ett mot Sundsvall också mitt i den första halvan av serien. Thank you.
Israelsson kommer på den där och avslutet är ju dessutom värt 3-3. Israelsson med tryck via stolpen och in, och då är Hammarby i fatt. Sjätte målet i matchen. Chepi får den där bollen av Nasir Mohammed som tar tillbaks den in nere i straffområdet, och den där bollen studsar ju loss för Paulinho, den nära Makondele. Har ni sett vilken chans Häcken skapar med bara en minut kvar och drygt i av tilläggstiden? Så nära var Häcken att vinna matchen. Och Häcken får sin första poängförlust hemma på Bravida Arena. Det blir 3-3 i en match som Häcken ledde med 2-1 i paus och 3-1 direkt i inledningen av den andra halvleken. Men det blir kryss.